21 och 41 så har vi, när jordens befolkning uppgick till 6,45 miljarder var den årliga ökningen 1,14. Men hur många människor ökade jordens befolkning per timme? Ska vi ha hela då? Som är 6,45 miljarder. Vi skriver i potensform. Och sen har vi andelen då. Som är, jag ska ha lika med det. 1,14% i decimal blir det 0,0114. Dividera med 100. Så delen är lika med 6,45 miljarder. Och det ser med andelen 0,114. Så får vi 73 miljoner 530 000 människor. Eller, ja, den har ökat den, ja. Per år, säger man. Per år. Så om vi omvandlar den till per dag så kan vi väl 73 miljoner 530 000 människor per år betyder det ju per år, som jag har skrivit här, per år. Och ett år motsvarar 365 dagar. Och en dag motsvarar 24 timmar. Så om vi pratar om per timme nu då, den blir ett. Så har vi 73 miljoner 530 000 dividerat med 365 multiplicerat med 24. Så vad får vi? Dividerar vi den. Så tar jag parentes då. 365 multiplicerar med 24. Så fick jag 8393,8. Kanske 94 då. 94 människor per timme istället. Eller jag chansar att er bok har skrivit 8400 människor per timme. Ska jag kolla? 21 och 40 är cirka 8400.